Nej men, inte en plats kvar på häktet. Va? Juno, har du hört det? Kronobergshäktet på polishuset är proppfullt med intagna. Inte en plats finns kvar. Kön är lång, säger häktets chef. Jag menar, är det så att det saknas plats så är inte jag den som är där. Alltså, du kan gärna ta min plats. Va fan? Ge hit den där. Ja, vadå? Egentligen tycker jag inte det, det är ingenting att skratta åt. Det kan ju gå ut över oss. Jag tänker inte dela kvart med någon. Bokundan. Titta! Vad den jäveln som satte dit mig. Du är för jävlig, Uno. Ja.